Alla som talar svenska låter inte likadant och i olika delar av Sverige talas olika dialekter. Man brukar dela in dem i 6 svenska dialektområden. Sydsvenska mål, Götamål, Sveamål, Gotländska mål, Norrländska mål och Östsvenska mål. De flesta svenskspråkiga kan ganska lätt höra att någon kommer från Dalarna. Men visste du att det också finns de i Dalarna som talar så annorlunda mot standardsvenska och andra svenska dialekter att det faktiskt är svårt att förstå? Så är det i Älvdalen. Mest oller av det söker du det svenska, du gära och en sökum från Dalarna. Men är du redo att det är folk i Dalarna som talar så vene stor like du anlun svenska och gäller dialekter så är det ju begripligt för han som bara språkar svenska. Så är det i Älvdalen. Här, kring östra Dalälven, ligger Älvdalens socken. Mer än 25 kvadratmil kuperad terräng. Älvdalen ligger i norra Dalarna. Och flera olika varianter av älvdalska talas i flera olika byar runt om i Älvdalen. Älvdalskan har bevarat en rad mycket ålderdomliga språkdrag. Och exakt hur den har utvecklats, det vet man inte riktigt. Men många forskare tror att man har talat på ett sätt i Älvdalen som skiljer sig väldigt mycket från standardsvenska och andra svenska dialekter länge. Kanske i 1000 år. Och att det helt enkelt är en annan språkgren än den svenska. För att det är så svårt att förstå älvdalska så debatterar språkforskare om det ska kallas för en dialekt eller helt enkelt för ett eget språk. Och den frågan väcker mycket starka känslor. Vi ska återkomma till den om en stund, men låt oss först höra hur älvdalskan låter. Nu har jag Melanie med mig och ett av de språkdrag som finns bevarat i Älvdalen är ett uttal med W. Så om jag säger vit, då säger Melanie white. Alltså ungefär som engelskans uttal av white. Ett annat uttal som också påminner om engelskan, det är användningen av ev. Så ett ord som röd uttalar Melanie rod. I älvdalskan kan också subjektet utelämnas i en mening. Så om jag säger vi äter nu, då säger Melanie jätum eller jätum nu. När man alltså utelämnar subjektet vi. Och om det kommer ett nytt ord till älvdalen, då gör man om det till älvdalska. Så till exempel ett ord som mobiltelefon, Melanie. Mm. Man kan säga mobiltelefon, men man kan också bygga ett eget ord som är wavelslavedosa. Och det är alltså byggt på att du går samtidigt som du pratar i en dosa. Men om nu älvdalskan är så annorlunda mot andra svenska dialekter att det faktiskt inte går att förstå för utomstående, borde det inte då snarast betraktas som ett eget språk? De som säger att älvdalskan ska kallas för dialekt menar att det vore konstigt att säga att älvdalskan är mer som ett eget språk än andra svenska dialekter, som till exempel jämtskan och gutamål. Dessutom tycker man att det vore krångligt att ha många svenska minoritetsspråk eftersom de då har rätt till en rad skyddande åtgärder. Men sen finns det också de som tycker att älvdalskan faktiskt ska talas om som ett språk. Och de brukar mena att det inte ens är säkert att älvdalskan är en gren av svenskan. Och dessutom är det i princip obegripligt för de som inte kommer från Älvdalen. Man menar också att det uppfyller alla krav för att få bli ett minoritetsspråk i Sverige. Nu säger jag till min Henry. Och hur gammal är du, Henry? Ja, det är jag. Henry tyster att jag är lite slarven på det dalska och att jag blandar in för mig svenska ord. Och jag tyster han är riktigt dum. Nej, men det var inte kvar för mig. Eller ord. Du tyckte att det är viktigt. Jag tyckte det är bättre om dalska än för vår kvart. Så det var för? Ja. Precis som alla andra språk och dialekter förändras också älvdalskan. Och trenden är att ju yngre man är, desto mindre älvdalska talar man oftast. Hur mycket är det av dig kompisar som dalska då? Jag rullar i gada kännet nog i det. Dalska. Men hur mycket är det av dig då? Jag kastar ge en eller två bara. Men det var ju ett liter. Ja, det var ju. Ja. Det är dugigt. Och i försöka i alla fall. Ja, så. Så betyder detta då att älvdalskan håller på att dö ut?
Ja, det är faktiskt så att det är många som kämpar för att älvdalskan ska bevaras. Och det finns också möjlighet att få undervisning i älvdalska i skolan. Jag vill lära mig älvdalska för att föra vidare till mina barn. Det känns ju bra eftersom det är något som har funnits med länge. Och kunna prata med dem som också pratar språket. Ja, men det är ju unikt att kunna sitt egna, ha ett eget språk från det lokala liksom. Så framtiden för älvdalska ser faktiskt ljusare ut idag än vad den gjort på länge. Viktigt att ta med sig från det här avsnittet är: älvdalskan låter så annorlunda jämfört med andra svenska dialekter och standardsvenskan att en del menar att det faktiskt ska betraktas som ett eget språk. Många forskare tror att älvdalskan har utvecklats ur en annan språkgren än den svenska. Det är inte alldeles självklart vad som ska kallas för språk och vad som ska kallas för dialekt, och den frågan väcker starka känslor.